Hello and welcome to BoardGameCast episode 7. My name is Jesper Edmark, also known as Mordachai on BoardGameGeek. And if you are a regular viewer now, you might wonder why you see my face here instead of a game box. Well, that is because this will be a special episode. First of all, this will be a bit shorter than normal, but also I will present a contest for you. Now, to be able to enter the contest, you will be forced to do 4 things for me. First of all, you need to make a comment with constructive criticism on YouTube on one of my earlier episodes, or this one. And what is constructive criticism? Well, hey, I like your show. No, not constructive, sorry, not valid. I dislike your show, I think you should use more cats. Barely constructive. I could probably use that one. Yeah, I would say that valid. You're not funny. No, not valid. I dislike the show because you have too few dice rolls. Yeah, that is constructive, actually. I would say that is valid. I like the show because it has... yeah, whatever. You get the drift. Just give me some constructive criticism. That is the first point. The second point is give me a suggestion for a game you would like to see on the show. I have my ideas, but it's always good if you can give me suggestions of games that I probably haven't thought of. Now, I need to be able to get my hands on it, so don't go suggest something that is long out of print, because unless I have it, you can always check my BoardGameGeek account to see what I have. Then I probably won't be able to get it, and then I won't be able to use it, but those suggestions are valid as well. But something you would like to see. Thirdly, I would like you to find a solution, at least one, that is better than the one that wins a tile in this episode's game. Now, this episode will be Ricochet Robots. Now, this game I really like, and it's a brain burner, and I will shortly show you, if you do not already know the game, how it's played, and what I say is north, west, south, etc. How you should write the solutions down. But I want you to find at least one solution. I know there are at least 3 solutions that are better than the ones that win tiles in this session. And I want you to write that solution down. I want you to write it down in an email, together with a link to the YouTube comment and your suggestion. And I want you to send it to somewhere here, I think, BoardGameCast@gmail.com, and that is how you gain entry to this contest. Now, what can you win? Well, I will buy you, probably through an online retailer close to you, a smaller game, $25, $30, something like that, to the winner. And I will draw the winner once I come back from GotCon. Now, GotCon will be in a week, and that episode will probably come out later than the regular episode, and it will contain a smaller game, and of course live in front of the camera I will draw the winner of that contest. So that is what is upcoming. Now, Ricochet Robots, let's go and show you how it's done. So this is Ricochet Robots. I'm just going to lift that out of the way. And this is how it looks. Well, can look it anyway. You have your 4 robots, and if you have played Robo Rally, you know that those robots are pretty single-minded. Well, these are worse. Once they start in one direction, they will continue in that direction until they hit a wall. For instance here. The outer wall is, of course, or the middle one. Or they hit another robot. So
they have to bounce off walls and robots to get to their destination. Now the destinations, you draw one of these tiles every turn, and the color of the tile, in this case blue, that means that that robot wants to go to the blue symbol of the same type. So in this case you would have to bounce either on the yellow robot or something else, but one simple solution would be 1, 2, each time you moved it's one step, so 1, 2, and then 3, 4, 5, 6, 7. So that would be a 7 move solution. Now the competitive element is of course finding the solution as fast as possible, and once someone has found a solution they shout out that number, and then the rest of the players have 1 minute to find a better one. The same player can of course find a better one themselves, and then they will lower the number. You can never, if I have said 8 here, I can go to 7, but if I said 6, I will not be able to go up to 7. Once I have said a lower number, I cannot say a higher number solution. You might want to do that, since if I miscalculated and said 6 here, and then I'm playing the solution out, oh, it was 7. Well, too bad, you lost out on that round. So you have all these symbols, there are one for each spot. So the blue, the green, the red and yellow. If you are colorblind, I'm afraid this is not the game for you. There's also the Joker tile. Any robot can go to that tile, but it's generally a little bit harder to get to that tile. So in this case you draw a new tile. Okay, so it's red robot to the planet in this case. So you need to find a solution which takes it there. Let's see. I can find a 10 solution here, for instance. So 10 must be something better, I think. Oh, another 10. Seven. Well, that's a better one. Well, and then you go until the time has run out, and then you show the solution. So in this case, I will do it like this: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. That would be a valid solution for 7. It might have been something better here, but that's the one I could find on this short notice. And you are pressed for time. That's the main thing in the game. The one who did the best or first valid solution gets a tile and get 1 point, and then you continue through all the tiles. A solution that is only a 1 or a 2 is not valid. You take that tile away and then you use it. Then it can come back into play if there is a valid solution later for that tile. But in this case, if I would have drawn the yellow moon, that would have been a 1 move solution, so that is not valid. But for instance, if the yellow robot had been moved away, there is no longer a 1 or 2 move solution to get to the moon, so it's taken back into the pile and shuffled in and can come back later. So that is how you play the game. Now for the contest, if I wanted to do that 7 move solution, how would I write it down? Well, if this is north, then that would be west, east and south. So in this case I would have moved the blue robot, or blue B or whatever, south, east, south, and then I would have moved the red robot east, south, east, north. That would have been the complete solution. So
B for blue, R for red, G for green, and Y for yellow. That's pretty much the easiest way to do it. The reason that these tiles are here is that when you are trying out for your solutions, if you did not succeed, you just move the robots back so the next player can try theirs. So there we have it. Remember, there are at least 3 of the solutions in the game I will just show you that can be made better. And if you have never played this or you have a hard time finding them, I gave a couple of clues in my last video to one of the solutions. So you have to check through that video and see if you can find the clues. So there you have it. Good luck. Är vi redo? Ja. Kör vi? Nu. Gul. Dit. Nej. Nej. Fan. 12. Tio. Tio. 9. Nej. Nej. Det var bra att du sa något annat. Fan. Det där var jättedåligt. Hur fan fick jag hit den? Ja, jag glömde 2 väggar. Smidigt. 7. Okej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Åh, Så kan man göra. jag bara kollar på den röda. Nu fick jag typ 10. Röd och grön tillsammans kan vi göra på 10. Röd och bara röd. Kan vi göra på 10. Ja, jag använder den gröna faktiskt innan också. Men sen. Ja, då kör vi. Gör vi. Ska vi dit? Röd. Ja. Jag tror i många fall så är det sådana som det är fel typ av fan för mig. Jag kan uppskatta. Även om det kanske är välstyrt. 10. Ja, och det känns ändå att det här ska vara så djupt bara därför att vara djupt. Men det är det jag kan tycka många gånger att det blir så att de väljer till Ska vi hitta den? Sen har jag ju vissa stora blanks som jag inte har med. Typ de flesta ryska författare har inte Jag får inte ner röda där alltså. Tolstoj, Dostojevskij och sånt här. Alltså jag vet inte många som älskar det. Jag tycker det är så jävla tydligt. 9. 9, fan. Ja, 9 fick jag nu också. Han tog den sista boken på engelska. Jag vill verkligen läsa den här boken. Är du säker på att du vill läsa den här boken? Jag tror inte att du kommer gilla den. Och så säger 10 där va? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Har jag gjorde så gula hit. Ja, Bara i alla fall. Det blir 9 alltså. Det är så, 1 sekund efter att du... Blått dit. Okej. Det var ju trevligt. Eller hur? Dit kom vi i alla fall.
13. Alltså jag uppskattar inte den när jag läser. Däremot Det måste finnas 10. bättre. exempelvis uppskattar just två jävla hans klassiker. Det är så fruktansvärt sarkastiskt. Han bevisar den satsen vaknar och att du vet och lite cirklar och att geten var död och så var det och så död på. Vad? Det var så, what the fuck? Men det måste bli snabbare. Det var någon vetenskapsman som hade gjort olika studier. Wow. Fan, alltså. Den som är eller någon av oss läste i alla fall som jag tyckte var lite kul. Det kan vara. Det är någon sån 2-10 har jag hittat det. Det är en sån bok som har tänkt mer. Varsågod. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja, jag vet varför jag inte hittar den snabbare. Kör du ett annat håll? Därför att jag var ute efter den. Ja, det är mycket svårt. Det var mycket svårt. Det var väldigt dåligt av mig, kan jag menas. Varsågod. Det har blivit 2 mer. Gud, dit där uppe. Nej. Ja. 12. Du kom ner där alltså. Så jag bara får ta någonting. 12. Vad sa du? 12. Ah, shit. Ja, just det. Inte snygg för det är effektivt. Tolva till. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jag precis slut så räknar med röda där. Hit. Så slutar den in Ja, där. går att göra Jag det. vet inte om det hade varit mer eller mindre. För jag hade inte räknat klart. Ja, men det gröna och blå istället. Det gröna var hela Väl 14. omväg. Men det är gul det ska bli. Ja, grön och blå och gul. Oj. Dit alltså. Oj. Nära. Han ville vara subtil med det, så han skrev att Det där måste vara bättre. han var ju inte en hel bok som nyss har det är så lite stil på det. 10. Han verkar varit en intressant person onekligen. Hans samhälle där till överglas. På toppen har vi skog, på botten har vi slagg och däremellan har vi mycket och han så analyserade samhället så. 10. Fan. Ja, det säger ju en hel del om hans lojalitet. Om man säger så. Lämnar vi en uppfattning som anses staten där. Jo, visst. Det är ju fan så. 8. Jag ska inte så komma på en dag för att få igen till ja, jo visst. Det är ändå framförallt
Ja, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aha, det var inte det jag sa att jag gjorde, men Nice. det var mycket lättare. Ja. Kommer nästa. Nu ska vi göra date. 6. 5. Du får den. Jag kan flytta den också. 1, 2, 3, 4, 5. Ah, Kontrollräknade den och fick den inte en för mycket. Det var inte rätt. Ska vi flytta den röda igen? Dit den här gången. 4. Ja, då är de fel håll. Någon som vill testa den? 4. 1, 2, 3, 4. Jag var vad fan? Jag var hit och där hit. Vad var Alltså known as den lätta roboten. Ja. Dit. Sex. Sex, ja. Vad fan är det? Vad är det jag missar? What's all that about? Det är typ första gången jag säger någonting. Ja, det blir inte bra det heller. Jag förstår ju ingenting. Alltså är det jag som är fel eller? Nu blir jag förvirrad. Ja, så länge du hittar den igen så det är 5 sekunder på att hitta den igen. Jo. Varsågod. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Easy peasy. Varsågod. Jag tänkte... Den såg jag inte, kan jag säga. Gjorde jag själv var det en vägg med eller någonting? Nej, det var helt korrekt. Guden i mitten, 2. Det är inte tillåtet. Inte tillåtet dock. Lägg den åt sidan så länge så får vi se om den kommer in igen. Ja. Dit. 1. Nej, det var fel. Oj, Så det var en vägg där. igång på. Men hur ska jag komma in där? Har du tänkt? Alltså jag kommer ner där, men det är ju... Och det är en riktigt ful lösning. Ja, jo, mina lösningar är inte snygga de heller kan jag säga, men du har ju en lösning i alla fall. Min kommer inte ens så långt. Nej, jag vet inte vad man ska studsa så jag kommer inte dit. Tretton till och med. Oj. Sen i fredags så kom jag hem och så typ, okej, så har jag Mass Effect. Det hade jag också gjort. Och i onsdags och så kom jag hem på fredagen. Och så tänkte jag, okej, jag vill träna. Jag vill spela Mass Effect. Det är fest på kvällen. Och dessutom innan jag åkte från tåget. Men vilket gör att, okej, och jag vill läsa den här. Jag vill spela Mass Effect. Jag bara, vad ska jag göra? Vad ska jag göra? Jag vet inte vad jag ska göra. 10. Jag hade skit i festen och spelat. Vad hade du? 13. Jag hade redan betalat för att vara med liksom. Ja men typ 50, alltså typ för lite mat och... Hoppas att det här är rätt nu. Hoppas att det här är rätt. Ska vi se här. Ja men fy...
Kan det vara så jävla enkelt? Nej, vi skiter i den. Vi tar den jag tänkte på. Det är jävligt bra, fast jag hade ju fan hela om jag ska välja att spela läsa det boken. Så ja, jag spelar Nej, vi får inte ihop den. Sen smyger jag bort för att läsa lite i boken. Hej. Hej. Nej, jag måste se vad som händer. Så smyger jag tillbaka, så var jag där lite till. Sen så gick jag hem och läste lite. Sen så gick jag upp. Och så spelade jag. Nej, jag gör på. Tar vi en file. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Oj, den sa inte jag. Nej, den är legal i alla fall. Min var inte legal för den var inte... Jag hittade inte den in. Blå dit. Och det är en vägg här på den sidan om den. Det tog så lång tid. Men vad ska vi göra med de andra tid? Vad skulle den? Ja. 14. Det blir så lätt så alltså. Ja, eller nej, det blir 14. Alltså min poäng var det blir väldigt sällan så. 14. Jag var tvungen att kontrollera här innan bara. Nej. Jag hittade också 14. Men den är lite omständig så det känns som du måste gå bättre. Så omständig är det inte. Trim! Ja! Yay! Du kan detta! Du kommer in. Ja, ni kommer ju misslyckas med era 14, det är ju redan. Nej, vi har bara hittat den sättet. Inte. Nej, den var omständig men den var inte svår på det sättet. Jag visar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Ja, det gick ju fortare för ner då. 9, 10, det var 11, 12, 13, 14. Ja, det är samma som mig. Sen är det din. Yay. Ska vi blanda in den här igen då? Nej, gul kan fortfarande åka där. Ja, den kan fortfarande åka där. Ja, det är sant. Så vi måste flytta på den gul först. Dit. When you look for a win. Okej, det här är lite tricks faktiskt. Ja, men varför tog du bort den röda för? Det står ju bara där. Ja. $16. En urusel lösning, men... Det är en lösning. Ja. Det är bättre än ingen lösning. Och det bara spinner runt dem hela tiden. 6. 6 är mindre än 16. Går det på ner den blåa där så ser det fort. Åh, ja. Nej, det är inget dumhet. Tio. Bara för att säga någonting. Slant. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Oj, jag tittar på den gick dit. Jag tittar snett hela tiden. Jag bara, vad fan? Det är därför man ska se till att sitta rakt. Det står rakt. Åh, vad jobbigt. Det är så. Jag bara, vad fan? 6. Jag bara, så här. Så var jag tvungen på nöden. Gul dit. Bara jag kollar på roboten. Ja, det är skitbra. 10. 6. Damn you. 4. Ja, 4. med tjejerna. Oj. Ja, 4. 1, 2, 3, 4. Det var ju skitenkelt. Japp. Kan du blanda in den andra potten? Den var lite för lätt. Ja. Ja, okej, men vi testar att köra åt andra hållet. Okej, det är bra. Vi ska ha grön dit. Wow. Det var fel. 6. Ja, jag såg den på nytt. Får jag den också? Suck. Ja, det får vi nog. Jag kan ta tillbaka den till samma ställe. Ja, vi avbryter. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Suck. Ditt. Men. Indeed. Det går ju liksom inte att göra sånt. Det går ju inte. Ja, men det måste... 13. 13. 12. Damn you! I stand by my 12. Mm. Kan vi göra det här ännu kvickare på något sätt? Det är väl det som är frågan om hela spelet. Ska jag tänka om, helt enkelt. Där har vi 13 nu. Se där. Du hittade den också, ja. Många av de grejerna som har... Ja, det är ju mycket mer. Hur fan får din snabbare dit där? Ja, go! Jag kan faktiskt göra 2 13 också nu. Jag kommer på. Men en 12. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Blir det bara 12? Jo. Jag räknade fel! Men den är 13 om man tar den andra hållet, den röda. Men jag tittar Ja, på okej, den blåa. Så det kan ha varit det du det kan gjorde. vara det jag gjorde. Sen kan man få ner en blåa också där på, så blir det också 13. Ja, okej. Du är den blåa jag tittar på. Ja. Word. 10. Åtta. 8. 8. Vet du vad, jag var tvungen att kontrollräkna för att tappa räkningen mitt i. Det är väldigt trevligt. Det är dumt. Det blir bättre med. Åh, jävlar. Nej, den blir mer. Det här blir skit mycket mer. 12. Tittar du på gröna? Nej. Nej. Och den blir mer för att den roboten är i vägen. Den 12 som jag gäller, det är 8 som gäller. Varsågod. 1, 2, 3.
4, 5, 6, 7, 8. Samma som jag såg. Ja, samma. Jag försökte finna därifrån också, men det blev inte snabbare. När man försökte. Ja, Kom den. där kom den. 8. 8. Den är, Så jävla jobbigt när man är typ 1 sekund efter. den är också 8. It's all 8. Du kan göra det på 2 sätt. Räckte med 1. Det verkar helt omöjligt. Det var väldigt länge ner. Du får den på 8. Du går Mordachai. Efter så. Sista då. And it is blue. Är det där den står? Nej. Det är den. Aha! Ska vi dra undan den alltså? Ja. 6. Ja, det är det. Det är precis vad det är. Fan, jag drar den åt fel håll först och överlämnar sen så blir det bara smäck. Jag stoppar den efter 5 sekunder. Men den röda så bara studsar. 2, 3, 4, 5, 6. Usch. Så 9, 6, 2. Jag är för långsam. Ja, det brukar vara nackdelen med det här. Ja, det är nog det spelet går ut på. Jag skyller på...